Om bekant till paret slogs av en stank när hon öppnade dörren till deras lägenhet. Husdjuren! En hund och fyra katter härjade fritt och hade då varit ensamma i flera dagar, något som hem. Och hyran var först med att rapportera om. Vi lämnade husdjuren ensamma hemma. Sen åkte vi till Sweden Rock. Hyresvärden larmades. Toaletterna såg ut som ett bombnedslag med kaffebajs och fel ett vittne. Enligt parets bekant som var där för att gå ut med hunden luktade bostaden starkt av smuts, urin och avföring utöver djurspillning. Golvet var kylskåpet fullt av möklig mat. På diskbänken stod odiskad disk. Och överallt låg stora hårtussar. Vi lämnade husdjuren ensamma hemma. Sen åkte vi till Sweden Rock. Hyresvärden larmades. Toaletterna såg ut som ett bombnedslag. Med kaffebajs och ett vittne. Enligt parets bekant som var där för att gå ut med hunden luktade bostaden starkt av smuts, urin, avföring utöver djurspillning. På golvet var kylskåpet fullt av möglig mat. På diskbänken stod odiskad disk. Och överallt kom stora hårdbussar. Vi lämnade husdjuren ensamma hemma. Sen åkte vi till Sweden Rock. Hyresvärden larmade. Toaletterna såg ut som ett bombnedslag. Med kaffebajs och er ett vittne. Anonymt vittne. Ser det så förjävligt ut. Ett annat vittne som också har det kallat för att gå ut med hunden. Ring dig i september ett anonymt telefonsamtal. Det såg för jävligt ut. Stora tussar hår på golvet i alla rum. Katten hade kissat i hallen. Utanför sovrummen har föring på golven stark lukt. Toaletterna såg ut som ett bombnedslag. Med kattbarn.